Hej allihopa! Bygges och Mackan är här! Men vart är vi någonstans? Nu står vi på Inferno. Vi ska spela Musikgibbet. Ett fantastiskt event till förmån för Musikhjälpen. Och det är jävligt fett. Men för att vi ska liksom få vara de som donerar alla de här insamlade pengarna till välgörenhetsprojektet så måste vi vinna hela turneringen. Och det är alltså CS vi ska spela. Det är Counter-Strike. E-sport, vad fan! Kan vi det? Nej! Men gubben, vilka är det vi möter i den här jävla tävlingen? Det är ju massa influencers och artister som är inbjudna på det här eventet. Och vi har hört att det är rätt tufft motstånd. Det är i alla fall ett lag som har rejält toppat. De har ju Sveriges bästa spelare bland annat. Och Sveriges yngsta. Ja, 16 bast, helt koko, alltså bara skjuter headshot. Och det är ju Ben Mikkus lag. Ben Mikkus, youtuber. Ja. Vi kan ju droppa ut listan här på alla de vi möter, slipper stå namedroppa allihopa. Men vad har vi gjort? Vad är våran mirakelmedicin för att ta hem det här? Alltså, vi var ju riksgenier och hörde av oss till våra polare som är jävligt duktiga på att spela. Så jävla sjukt att de spelar med oss. Alltså, vi är ju lallare som springer runt. Liksom. Det är riktigt ju, jävla sjukt. Vi kommer ju hemma laget mer än vi hjälper dem. Laget heter ju Lil Mix. Yes. De är riksgenier. De rankar topp 5 i Sverige. Typ topp 60 i Europa. Alltså, det här är blygubbar. De liksom jobbar med att spela CS. De sitter varje dag och spelar CS. Och har betalt för det. Det är ju helt sjukt. Och i det här laget så är det ett riksgeni som har varit i Ninjas in Pyjamas. Som är ett av världens bästa CS-lag. Han heter Pytt. Han har vunnit VM och allting. Och han spelar för oss idag. Här kommer de. Bam! Följer det här kanske inte insatta i CS alls eller e-sport överhuvudtaget för den delen. Och därför har vi tagit fram en av killarna i vårt lag, Jakob Pytt. Men vi vill förklara storheten för er, för vi blir lite alltså, amazed över hur det funkar med e-sport. Alltså, du har ju gått liksom från att, jag gissar, att sitta och spela hemma CS liksom, och sen har du gått upp på världsnivå och faktiskt vunnit VM i CS. Vad innebär det? Alltså, hur många människor som tittar på en sån final och hur började allting? Och har man en lön? Stämmer det? Alltså när man är e-sportskung? Ja, det hela började med att jag var en liten skitunge som satt hemma och spelade datorspel. Ja. Satt hemma och satt vid datorn alldeles för långa tider och morsan och farsan var inte glada. Men de hittade ett sätt till slut att supporta mig och hjälpte mig jättemycket. Och det började ju, man satt i en källare, satt och spelade dator hela tiden, 15 timmar om dagen. Och sen helt plötsligt så blommade bara ut och exploderade. Jag märkte liksom hur det byggdes en stor, ganska stor scen och hur många turneringar det kom. Så man kunde liksom, man kunde gå helhjärtat in på spelet då och åka runt och tävla. Helt plötsligt så sitter man där och har en fulltidslön och kan leva och åka runt världen runt, tävlar i alla turneringar, tävlar om flera hundratusen och möter de bästa lagen och reser hela tiden. Du var ju med i Ninjas in Pyjamas som jag tror många av våra tittare faktiskt hört talas om. De var bäst i Sverige eller bäst i världen? Eller? Vi var bäst i världen i några veckor för vi vann två turneringar ganska tätt inpå. Och vi var bäst i Sverige i några månader när vi spelade. Mm. Du är på ett sätt en ganska ensam sport liksom, som man håller på med. Du sitter här framför datorn. Och sen när du kommer på de stora arenorna och du märker faktiskt att folk känner igen dig och de vill ha autografer och allting. Hur känns det?
Det är ju som, i början var man väldigt ovan och det här är väldigt, vad ska man säga, man var väldigt nervös och man var väldigt blyg på ett sätt. Men sen så liksom så förstod man ju att man kunde bli mer bekväm eftersom man åkte på mer event, man träffade mer folk. Det var ju så, man sitter ju hemma på en server och det är ju ingen runt om en eller så. Sen när man åker på ett stort event så är det flera tusen åskådare som står och skriker heja på ditt lag och det är helt sjukt och det är ännu mer fler online som tittar. Var kommer Putti ifrån? Hur kom du på namnet? Det kommer faktiskt från när jag gick i skolan och lite så att jag tänkte att jag måste ha ett nickname när jag spelar. Jag kan inte bara byta nickname hela tiden. Så jag kom på Pytt då, på något konstigt vänster. Förmodligen genom Pythagoras sats och sådana grejer när man gick i skolan. Och någon blandning mellan att en polare hade ganska lik nick och jag ville heta någonting. Nästan, jag tror jag hette Pytteliten till en början. Och sen fick det bli en förkortning för det var ganska långt och såg fult ut. När man var 12 år tyckte man det var coolt, men man kan inte ha ett sånt nick när man växer upp så. Och nu spelar du Lil Mix med de andra hjältarna. Vad har ni för ambitionsnivå med laget? Vi har faktiskt jättestora ambitioner. Vi vill alltid sträva efter varje dag att bli bättre och bättre. Så vi har väldigt stora ambitioner och mål. Och vi jobbar väldigt hårt för att nå våra mål också. Letar flippet med en organisation till exempel. Så det tar ju väldigt mycket tid att spela samtidigt och hålla på nu med Lidmix som vi gör. Samtidigt försöker bygga en organisation som det betyder väldigt mycket för oss liksom, att kunna ge tillbaka e-sporten. Det är ju någonting vi brinner för. Fan vad kul! Tack för pratstunden! Tack så mycket! Gulligt av dig! Nej, men det är jättekul att så många kommit hit och är med på det här initiativet som heter Pantamera med e-sporten. En sak som är ny för i år blir ingen alkohol. Skoja! Okej alla tittare, nu är vi backstage på Inferno Online i Stockholm. Och vad gör vi här, Quicks? Jo, vi är här och spelar och välkomna till Lilmix. Tack! Våra lagledare, ja. Geni. Gör oss inte besvikna nu, för nu ska vi ut där och pumpa HS. Kommer vi vinna idag? Självklart. Vi kommer krossa dem. Alltså vad man trycker, W, D och S. A. Det är riktigt bra. Okej grabbar, ni vet vad ni ska göra, ni har fått rånarluvor allihopa. Kör vi. Vilka hår ut för det. Nu tar vi de andra med storm då grabbar. Ja, nu kör vi. Vi har precis haft samling med alla de andra lagen. Nu är det typ minuter kvar till startskottet går för första matchen. Pytt ser jävligt taggad ut. Jävligt bra för taggad! Och du ser taggad ut. Ja, men det här ska bli så jävla roligt att dra igång. Jag älskar att spela så jäklar ska vi ut och OS-a. Fan, man vet ju att det här är välgörenhet, men varför blir man så jäkla nervös? Va? Det spelar ingen roll egentligen, men man vill ju vinna Sverige. Och nu har vi ju ändå laddat upp med de bästa spelarna vi kunde hitta som är grymma. Jäkla kungar. Men tyvärr har de ju mig och Mackan i laget. Och det blir inte lätt för dem att få ordning på. Så i första matchen, då möter vi de som har vunnit i 3 år i sträck. De har 3 stycken spelare som matchar våra 3 spelare. Men sen har vi Byggesmackan och så på deras lag har de 2 stycken som är... De är duktigare än oss. Och det är liksom mig och Mackan, det hänger på att vi kan ta de här 2 liksom. Det här blir också ganska viktigt för killarna för Lilmix visa sig mot en av världens bästa spelare så här. Och ja, jag tror att det kommer bli en väldigt jämn match. Ja, det är just matchen i matchen som är det häftiga. Absolut att vi får se de här häftiga profilerna. Ben Mitkus, Durosso, Mango och så vidare. Men det häftiga här är ju att se Brollan till exempel. Om han hamnar i dueller mot de här Lilmix-laget. Liksom. Vilken nivå är det på? Visst, det är inte någon majorfinal så att man har det på den nivån. Liksom. Men det är fortfarande, kommer göra sitt bästa. Jag pratade lite med Brollan, han är taggad. Han kör liksom. Han är ju inte här för att bara vara här. Yeah.
bara smäller. Mackan, välkommen. Vad är detta? Taktisk tilljägare? De har ju så ont om pengar så de funderar om de ska köpa eller inte. Men Mackan har varit snabb på knappen och en på nio redan. Se om Byggis kan göra något annat med 22 HPs. Oj, oj, oj! Byggis! Vilka brallor! Fan, han är just rundan för Byggis och Mackan. Vilken runda han gör. Bara Ben kvar. Det är en Mittkus och Company, alltså första laget, klar för semifinal. Ah, fan hände grabbar? Ja, nej, vi föll mot ett bra lag gjorde vi. Vi ska ge kväll att vi ställer upp. Vi har inte spelat så mycket, men vi står upp jäkligt bra mot ett gäng duktiga spelare. Även om vi förlorar matchen nu så jag tycker fan vi ska vara stolta. Alltså. Vi gjorde det bra. Visst var det ändå bra kämpat? Alltså, de säger ju att... Drog jag? Vad fan drog? Han är lite drottare. Han fixar inte motgångar. Det är inte första gången där. Men är ni stolta över oss då, trots det här? Absolut, det är det. Är det det? Nej, men trots förutsättningarna så tycker jag att ni gör det jäkligt bra på servern. Och... Fan, vi är så jävla glad om ni säger det. Jag är så jävla stolt över er och att ni ändå ställde upp för oss. Och jag tänker nästa år ska vi fan ta revansch i samma tävling. 100% stil. Låter som en bra idé. Absolut. Nu ska vi fan gå och trösta Byggis och ge en öl. Så glömmer vi det här. Ja, kom igen. We'll still be high when the lights are out.